Så. Hur går det? Hur går det för kasta? Ja, ta det lugnt. Ta det lugnt för fan. Men vem var det? Sluta filma! Vem var det som kastade? Nu ropar ju fan! Men säg för helvete, vem var det som kastade? Tjej! Tja. Tja. Jag skulle skratta på. Pausa. Hela. Vänta. Oh, shit.